varmt välkomna hit med betoning på varmt, för vi har en härlig åskvärme där ute. Och jag hoppas att vi ska kunna trivas i det här tältet en liten stund tillsammans i alla fall och diskutera arbetstid tillsammans. Så välkomna. Jag heter Ann-Therese Enarsson och jag är då vd på Tankesmedjan Futurion som är bland annat TCO och TCO-förbunden och Sveriges lärares tankesmedja för framtidens arbetsliv. Historiskt sett så har vi ju alltid över tid i alla fall växlat ut vårt ökade välstånd i just tid. Det har blivit färre arbetsdagar i veckan och kanske lite längre ledigheter och semestrar. Det låter ju härligt nu, inte sant? Men vi har ju också nu tagit ett utvecklingssprång, inte minst med hjälp av AI som visar hur vi kan bli mer effektiva på jobben. Vi ser också en ökad produktivitet som ett resultat på väldigt många ställen när det gäller distansarbetet. Så det har handlat mycket om AI och distansarbete som har knuffat fram och återaktualiserat den här frågan som har kommit och gått under lång tid. Det vill säga, hur mycket ska vi jobba? Och många tror jag det var som höjde både ett och två ögonbryn när EU-kommissionären för sysselsättning och sociala frågor nyligen faktiskt ställde sig bakom fyra dagars veckan. Så det rör sig ju uppenbarligen i den här frågan. Det görs ju också många experiment i Spanien. Vi har sett England fick mycket uppmärksamhet i början på året, inte minst. Och i Tyskland så har IG Metall, deras största fackförbund, skrivit in fyra dagars veckan i sina kollektivavtal. Det pågår också en del experiment och tester och projekt i Sverige, ska jag säga. Och kanske till och med sitter det någon här i publiken från 4-day week movement. Kanske. Det är ju en rörelse som också har startat. Så det dyker upp från alla håll och vänster och vi ser också en rörelse bland den yngre generationen som vill retired early, det vill säga som har i någon slags, vad ska man säga, hobby eller ambition att försöka jobba färre timmar och hitta en bra balans däremellan. Många företag ser det här som en lösning, ska jag också säga, på problemet för att kunna rekrytera arbetskraft, särskilt då i bristyrkena. Det är ett sätt att locka arbetskraft, men också för att faktiskt också hitta nya sätt att skapa ett mer hållbart arbetsliv. Och som sagt, i den internationella debatten här har det varit mycket fokus på just normförskjutningar och förväntningar på en kortare arbetstid och också med ett hållbart arbetsliv i de yngre generationerna då. Men det finns ju många olika perspektiv som man måste ta hänsyn till när man diskuterar arbetstidsförkortning. Det är en komplex fråga. Det handlar om inte minst då hälsa som jag nämnt, jämställdhet, ekonomiska konsekvenser och de politiska övervägandena som man har att ta hänsyn till. 1976 så var ju faktiskt alla partier överens om en 6 timmars arbetsdag, utom tror jag Moderaterna vid det tillfället. Men nu ser vi till och med att Moderaterna och Vänsterpartiet i vissa kommuner tillsammans gör slag i saken. Så att det händer mycket och det ska vi prata om tillsammans med en mycket initierad panel alldeles strax. Men först vill jag bjuda upp Mats Essemyr, en meriterad inte långväga, men för du är gotlänning, så välkommen upp. Ja, jag kommer härifrån så det är inte långt. Men, precis. Doktor i ekonomisk historia och har utrett arbetstidsfrågan. Jag vet inte hur många gånger, men du kan väl ge oss en bakgrund. Vad är de stora stegen och vad är det för komplexa frågeställningar som det rör sig om? Ja, det ska jag göra. Det är precis det jag ska göra. Mitt jobb är inte att tala om hur man ska göra det för politiken sköta om. Mitt jobb är ju att renodla vilka strategier, hur har man gjort och vad blir konsekvenserna av de olika strategierna för att förkorta arbetstiden. Hur mycket jobbar vi? Vi jobbar enligt lagstiftningen 40 timmar per vecka. Det kallar vi för normal arbetstid. Och det står i arbetstidslagen. Det betyder att arbetsgivaren får inte rätt att lägga ut mer än 40 timmar arbetstid per vecka per arbetstagare. SCB mäter den faktiska arbetstiden genom sina arbetskraftsundersökningar. Och i den visade sig då att den genomsnittliga faktiska arbetstiden per vecka sett över ett år är
30,5 timmar. Och så jobbar vi 5 dagar. Det är 6 timmar om dagen. Vad var det som hände, frågar man sig. Ja, den här 40-timmars veckan i lag, den kom till 1970, det är alltså över 50 år sedan. Sen har vi inte förkortat arbetstiden genom lagstiftning. Vi har ju parterna, som vi kallar dem, fack- och arbetsgivarorganisationer, har förkortat arbetstiden genom kollektivavtal lite grann. En timme här, en timme där. Ganska många timmar för de som jobbar natt, de som jobbar skift. Det är anslutet till lagen som en skyddslagstiftning. Men det centrala som egentligen förklarar varför vi inte liksom jobbar mer än vi gör i Sverige, det är att vi har sedan 70-talet fått en rad rättigheter till ledighet. Ledighet som förorsakar frånvaro från arbetet. Och den viktigaste är semesterledigheten. Vi har rätt till 25 dagars betald semester. Föräldraledighet är ganska lång. Vi har också rätt till ledighet för att prova annat jobb och företagande. Och nu senast så har vi också någonting som är väldigt viktigt, kommer att bli ännu viktigare, nämligen studieledighet. Det är den som är grunden för den nya rätten till omställning, kan man säga. Det är, då har man också rätt att vara ledig för studier. Och det är så vi har förkortat arbetstiden faktiskt, alltså inte genom kortare normal arbetstid utan genom en serie ökade ledigheter som man har rätt till som arbetstagare. Varför då? Varför den här strategin? Jo, därför att all arbetstidsförkortning, alltså inte ökad ledighet men för kortare arbetstid, kommer att ingå och ingår i det som parterna kallar för löneutrymmet och som vi brukar prata om som märket. Och tänk er då själva, vi har 40 timmars lagstiftad arbetstid. Vi sänker den till 30 timmar i veckan. Alltså 25% av all arbetsmängd bortfaller. Men om man då jobbar 40 timmar i veckan och tjänar 25 000. Och så plötsligt blir normal arbetstiden 30 timmar i veckan, så kommer inte lönen att sjunka. Det kommer ju facket att se till att den inte gör, utan då kommer lönen vara lika hög. Och det betyder att timlönen har ökat något förskräckligt, ska man säga. Nämligen med 33%. Normalt brukar lönerna öka med 2-3% per år. Det är det som är löneutrymmet. Så kortfattat kan man säga att en arbetstidsförkortning från 30 till 40 timmar skulle teoretiskt förbruka allt löneutrymme för 10-12 år framöver. Det uppskattar inte facken, det uppskattar heller inte arbetsgivarorganisationerna. Parterna har haft prio på högre lön och det tar ju sig uttryck i att eller kollektivavtalad arbetstidsförkortning är inte så stor. Högre lön istället för kortare arbetstid, kan man säga. Det finns kommunicerande kärl mellan löneutveckling och arbetstidsförkortning. Då frågar man sig, vad skulle hända då framöver om vi kortar arbetstiden? Ja, om man då får se till forskningen och de resultat som vi har ifrån olika försök, så kan man säga så här. Alla mår bättre av att jobba mindre men få lika mycket betalt. Det kanske inte är så konstigt. Men det är inte alltid som det här slår ut i lägre sjuktal, som gör att sjukskrivningarna minskar. Och det är ett stort bekymmer, för att det är just via minskade sjukskrivningskostnader som man skulle kunna tänka sig att kommuner och regioner kan finansiera en arbetstidsförkortning. Men så är det inte entydigt fall. Vi kan inte säga att det är så enkelt. Utan vanligtvis så är de ganska många försök som har gjorts ända sedan början av 2000-talet, så visar det sig att alla mår bättre, men man måste anställa fler och man måste betala ut lön till dem, så kostnaderna stiger, skatterna måste höjas, och det tycker inte politikerna om och inte skattebetalarna heller.
Blir det bättre jämställdhet? Det är inte säkert. Det visar sig att män tar mer del i hushållsarbetet om kvinnor jobbar mer, inte mindre. Att kvinnor jobbar mer är inte arbetstidsförkortning, kan man säga. Ett problem. Dela på jobben. Blir det lägre arbetslöshet av arbetstidsförkortning? Nej, det gör det inte. En sån sak med arbetstidsförkortning är att den driver fram rationaliseringar. Arbetsgivare, företag ställs inför det faktum att man kan inte lägga ut lika mycket arbetstid. Då börjar man tänka, vad kan jag dra med på? Hur kan vi rationalisera så att jag inte behöver så mycket arbetskraft? Så att det fortgår ju en sån process av rationaliseringar och produktivitet. Och det är där AI kommer in. Alltså, AI kommer ju kunna ersätta massor med arbetstagare. Så det är inte säkert att vi får en minskad arbetslöshet på grund av arbetstidsförkortning. Minskad klimatpåverkan, ja, alltså det kan man nästan sitta och gråta. Det kan bli så att om vi jobbar mindre så får vi minskad negativ klimatpåverkan. Men det förutsätter nog att konsumtionen och därmed inkomsterna som folk får sjunker. Det är ett obehagligt budskap. Ska vi rädda klimatet så måste vi bli fattigare och inte konsumera så mycket. Vem vågar pumpa ut det budskapet? Ja, vad är då arbetstidsförkortning för någonting? Ja, jag kallar det för ökad individuell välfärd. Man får mer fritid, lika mycket pengar som man hade tidigare på individuell nivå. Kollektiv välfärd, det är något helt annat. Ja, då har vi några vägval, uppfattar jag det som. Och de är de här. Vi kan göra en lagstiftad arbetstidsförkortning. Då kommer arbetstiden som folk jobbar sjunka. Det kommer få genomslag. Det blir ju så med lagstiftning. Samtidigt så kommer det knapra på löneutrymmet. I en sån omfattning att det kommer inte bli särskilt mycket löneutrymme kvar för parterna att förhandla om. Och det är snart sagt inte möjligt i vår partsmodell med märket och den lönebildning vi har att göra en sån drastisk arbetstidsförkortning som från 30 till 40 timmar på ett brede. Vi kan så att en lagstiftad arbetstidsförkortning ger mycket lägre arbetstid, men också stor negativ påverkan på partsmodellen. Kortar vi arbetstiden via kollektivavtal, ja, då klarar sig parterna, för de hanterar då löneutrymmet. Men de har ju hittills prioriterat löneutveckling, så det är inte säkert att det blir så mycket arbetstidsförkortning, det kan man säga. Mer ledighet var den tredje strategin. Ja, då kan man ju tänka sig en reform där alla, inte bara sådana som jag, som nu är med eller pensionär eller statligt anställda, får 6 veckors semester. Vi har ju 5 idag. 6 veckors semester för de som inte har 6 veckor i kollektivavtal. Man kan också tänka sig att det skulle bli möjligt med att vara studieledig flera gånger under ett arbetsliv för omställning. Det här kommer att få inte så stor inverkan på partsmodellen. Det kommer att få viss inverkan på arbetstiden, men det kommer att kräva ökade skatteintäkter givetvis. För när vi är lediga, utom semesterlediga, men när vi är lediga övrigt, då kommer pengarna inte från arbetsgivaren och löneutrymmet, utan från till exempel Försäkringskassan, och det är skattepengar. En fjärde strategi som inte innebär arbetstidsförkortning, utan som innebär en förbättring för vanliga människor att ha makten över när man jobbar. Det kallas för arbetstidens förläggning. Vem är det som bestämmer när man ska jobba? Ja, det gör ju arbetsgivaren. Ja. Och så finns det vissa begränsningar i lagen, men övrigt är det. Det skulle ge ett lättare livspussel, och det skulle ge
lättare rekrytering av nyckelpersonal om arbetstagarna fick mer makt över när man ska jobba. Ett exempel, till exempel en semesterdag. Man får ta ut den som en dag, som en hel dag. Tänk om man fick ta ut den som timmar. Då skulle man kunna ta ut en semestertimme för att till exempel gå till tandläkaren, eller två semestertimmar för att ta med för att gå på utvecklingssamtal i skolan. Men det kan man inte göra med de regler som gäller idag. Ungefär så får jag återkomma. Det låter som en alldeles utmärkt crash course i hur läget har varit hittills och diskussionerna. Men Mats, du kan väl stå kvar? Ja, jag står. Så skulle jag vilja faktiskt... Jag har 1000 frågor och sådär, och framförallt om lön och tid alltid måste vara kommunicerande kärl. Men det finns många frågor kring det här. Jag skulle vilja bjuda upp, jag börjar med Veronica Magnusson, som ordförande för fackförbundet Vision. Välkommen, Veronica. Tack så mycket. Välkommen. Och Oliver Rosengren, riksdagsledamot Moderaterna. Välkommen. Står där borta. Och Jim Svensklarm, riksdagsledamot från Socialdemokraterna. Välkomna. Hörrni, jag skulle vilja höra hur ni ser på det här. Nu hörde ni på en rafflande genomgång här över läget. Men Veronica, om jag börjar med dig. Vad säger du och vad säger dina medlemmar? Ni står ju inför stora utmaningar kring framförallt dina medlemmar när det gäller just ett hållbart... Alla gör ju det, men i synnerhet många av dem som du representerar kring det hållbara, balanserade arbetslivet. Det handlar ju också om att kunna attrahera och behålla medarbetare. Vi står ju för den största globala arbetskraftsbristen på över 16 år globalt sett, så det här är inget problem som vi äger bara i Sverige, utan det här är, vi måste, det ställs ju större krav på oss att börja tänka nytt och hitta nya modeller. Hur tänker du när du hör Mats genomgång? Nej, men det finns ju absolut en längtan bland våra medlemsgrupper att det är så att man ska jobba för att leva och inte leva för att jobba, och att många upplever att arbetet tar väldigt stor del av ens liv av olika skäl. Det kan vara hög arbetsbelastning, det kan vara samvetsstress, det kan göra att man tar med sig jobbet hem, att man alltid ska vara tillgänglig, och många olika delar som gör att man känner en stress och press från jobbet. Och tidningen Vision gjorde lite... Är det svajigt ljud? Ja, jag gör någonting. Okej. Ja, men bra. Tidningen Vision ställde en fråga till Visions medlemmar om de skulle vilja jobba 30 timmar i veckan med bibehållen lön. Och det är ingen skräll, men 96% sa ja. Men det visar ändå att det finns en stark längtan över att ha en ökad makt över tiden. Och jag tror kanske främst att det är det här som Mats är inne på, att makten över tiden, att veta när jag är ledig, att kunna få återhämtning, som är en väldigt stor drivkraft bland medlemmarna. Och det är ett arbetsliv med höga sjuktal, och där vi behöver göra någonting, både för att människor ska må bättre på jobbet, men också för att vi ska lyckas, precis som du är inne på, få fler att vilja jobba i välfärden. Så att det finns en stark önskan. Vi har beslut från visionsmedlemmar att vi ska verka för 30 timmars arbetsvecka med bibehållen lön, men vi ser att vägen dit är krokig. Men det finns många olika sätt. Jag tror att lagstadgad sänkt arbetstid lägger väldigt långt bort, men däremot att via kollektivavtal, via olika lösningar komma ner till mer makt över tiden. Men det, visst är det lite svajigt? Ja. Alltid så att det inte bara är mitt huvud i värme. Så att ja, det finns en stark önskan, det behöver göra saker kopplat till arbetstiden, är sammanfattningen. Ja. Vilka är de största utmaningarna då för dig som att leda ett fackförbund i de här frågorna, tycker du? Nej, men det är realismen, för vi har frågat landets HR-chefer, och då svarar 14% att de tror att det kommer bli en arbetstidsförkortning inom 5-10 år, vilket är inte en jättehög siffra. Vår tidning tolkar att det finns ett pickande hjärta, för det finns ändå ett hjärtslag kopplat till att det finns en arbetstidsförkortning i sikte. Men det innebär ju också att 86% ser att det inte finns. Och det som är anledningen, den främsta anledningen, det är, stavas 31 bokstäver, kompetensförsörjningsutmaningen. Att
det stora frågan hos alla arbetsgivare är hur man ska få tag med tillräckligt personal. Så att där den här realismen, men samtidigt så finns det ju goda argument för att om man som arbetsgivare lyckas locka till sig mer personal när människor har lite kortare arbetstid. Det finns lyckade exempel i Ljusdal till exempel. Det görs försök i Kristinehamn, Jönköping, Berga kring. Och ofta är det ju med väldigt lyckade resultat, men man har svårt att sen omsätta det i någonting beständigt. Så jag skulle säga att balansera liksom argumentationen för när arbetsgivarna säger vi måste ha fler som jobbar mer med att den här önskan att faktiskt få mer makt över tiden. Det är väl den största utmaningen. Men jag ska också säga att vi har ju rört oss framåt under årens lopp, precis som Mats var inne på. Det handlar om att vi har fått fler semesterdagar. Det kan handla om att man får mer ersättning kopplat till att man är föräldraledig. Karlskoga till exempel, där ger man man fyller upp föräldralönen fullt ut, vilket motiverar till exempel då pappor som tar ut mindre föräldraledighet att vara fullt föräldralediga. Att ha kortare veckoarbetstid för den som jobbar natt har vi inskrivet i kollektivavtal sedan ett tid tillbaka. Så det finns flera exempel på där vi har minskat tiden som där man står till arbetsgivarens förfogande. Sen vill jag också lägga till att för en del yrkesgrupper handlar det faktiskt om att vi ska komma ner i heltid för att man lägger så mycket extra tid runt omkring. Det handlar om övertid, det handlar om jour och beredskap och väldigt mycket tid då man står till arbetsgivarens förfogande. Och också för tjänstemannagrupperna, den här outtalade, liksom, ibland självpåtagna, ibland förväntade tillgängligheten där det faktiskt finns medlemsgrupper. Till exempel första linjens chefer inom äldreomsorgen som i princip aldrig kan lägga ifrån sig sin telefon. Nej, precis. Och jag ska också säga att Karlskoga-exemplet du nämnde, där har man ju räknat på att man tjänar på det. Man fyller upp alltså föräldralönen. Det är alltså det som man tappar vid föräldraledighet. Gör man ju också för att ett sätt att attrahera arbetskraften, skulle jag bara betona. För det, man har räknat på att, att man helt enkelt tjänar på det. Det är ett sätt att rekrytera och behålla sina medarbetare. Men tack Veronica just nu. Så Oliver, hur resonerar ni? Jag har ju också hört, historiskt sett så har ju Moderaterna kanske varit lite tveksamma utan det är arbetslinjen som gäller, vi behöver jobba mer. Men nu ser vi faktiskt på en del kommunala håll att man säger just från Moderaterna att inget parti har monopol på de här politiska frågorna utan vi måste tänka och hitta lösningar för att kunna serva våra medborgare så att säga lokalt. Där både till exempel Vänsterpartiet och Moderaterna i Värmland och i Kalmar har gått ihop. Det finns många exempel på det. Också fler. Hur säger du? Hur tänker du när du hör det här? Nej, men jag har en ganska bestämd idé om att vi ska upprätthålla monopolet på arbetslinjen hos Moderaterna. Så att det ska man förvänta sig i det här samtalet, åtminstone från min sida. Då. Jag tycker det är bra. I Veronica har ju visionen ordförande som namnet till trots är väldigt realistisk. Och det tycker jag är positivt. Det är ju de facto så att Sverige idag har den lägsta tillväxten bland jämförbara länder i Europa. Och att då ge sig på den här sidan av arbetsmarknaden skulle kunna riskera att vi istället fortsätter att slå mot tillväxten när vi istället behöver se till att den vänder uppåt. Men vid sidan av de kanske lite tuffare ekonomiska argumenten så tycker jag att man ska vända sig mot det jämställdhetsperspektivet som också Mats lyfte här i sin inledning. Alltså om man skulle exempelvis då se till och den sektor som antagligen skulle vara snabbast med att implementera en sån här arbetstidsförkortning är ju offentlig sektor. Och ponera då en situation där man har reglerat arbetstiden hårdare i offentlig sektor där många kvinnor arbetar på ett sätt där man då har kvinnor som arbetar 6 timmar medan männen i privat sektor ofta fortsätter att arbeta mer än normalarbetstiden, vilket ju är verkligheten idag. Och då skulle vi få ett läge där den minskning vi ändå har fått den senaste tiden av ojämställdheten för det oavlönade hushållsarbetet skulle kunna riskera att stanna upp eller till och med försämras, alltså så att kvinnor skulle få bära en ännu större börda framöver av det oavlönade hushållsarbetet. Det skulle såklart också få betydande negativa konsekvenser för exempelvis sjukskrivning, hälsa och den typen av saker. Så här tror jag man ska ha stor försiktighet, inte minst utifrån jämställdhetsperspektivet. Det riskerar att bli en situation där kvinnor i offentlig sektor börjar arbeta mindre medan män i privat sektor fortsätter att arbeta mer och resultat att det blir en ännu mer ojämställd fördelning av det oavlönade hushållsarbetet. Och det vore ju mycket, mycket dåligt. Men vad blir Moderaternas strategi då för ett arbetsliv som där med höga sjukskrivningstal och väldigt hög stressnivå? Vad handlar det om att skyddsombuden kanske ska stärkas?
Men det handlar i första hand om kompetensförsörjningsutmaningarna som vi har på arbetsmarknaden. Jag tycker det beskrevs väldigt väl av Veronica här också, att vi är ju idag i ett läge där det första och viktigaste kanske faktiskt är att man ska få arbeta åtminstone en normal heltidsvecka. Och varför är det så att vi har stora övertidsbehov och så i inte minst offentlig sektor, men också stora delar av den privata sidan av ekonomin? Ja, men det beror ju på att vi har underskott av arbetskraft, att det är för få personer som står till arbetsmarknadens förfogande, eller rättare sagt att de som gör det inte har kompetenserna som efterfrågas. Och det kommer kräva en rad olika reformer, inte minst av utbildningssystemet. Vi behöver satsa mer på yrkesutbildning, vi behöver utveckla yrkeshögskolan, vi behöver se till att Arbetsförmedlingens insatser tar människor till arbete. Vi behöver ställa högre krav på att de som är arbetslösa utbildar sig till de arbeten som finns, och vi behöver se till att de som faktiskt har kompetenser är beredda att flytta sig och söka de jobben som är tillgängliga. Så att på det sättet skulle vi kunna få en mer rörlig och matchande arbetsmarknad, och det skulle göra mycket för att minska stressen på många arbetsplatser, att man ser till att fylla kompetensluckorna. Ja. Men Jim då, Socialdemokraterna, skulle 30 timmars veckan, den här arbetstidsförkortningen, skulle kunna vara nästa stora utvecklingssteg för socialdemokratin? Ni har ju jobbat historiskt med just den frågan väldigt mycket. Ja, men det har vi. Och jag tror Mats presenterade både historia och omvärldsbevakningen väldigt bra här, som visar att det finns olika vägar framåt i de här frågorna. Och Sverige har ju en ganska unik modell där faktiskt arbetsmarknadsparter tar ett väldigt stort ansvar. Och det här tror jag är viktigt att bejaka, liksom, så att arbetsmarknadsparter känner att den här möjligheten finns. Det är en väg framåt. Det sker någon timme då, så har vi också hört. Och det här är ju små steg framåt som jag tror vi behöver fortsätta att arbeta utefter. Jag tror inte lagstiftningen är där än. Jag tror inte det är den vägen vi kommer att kunna gå, både med ekonomiska möjligheterna så. Såklart. Sen är det också, som också Oliver är inne på, att kompetensbristen är en stor utmaning. Enskilda yrken kanske kan locka med andra arbetstider och på det sättet lyckas rekrytera, men vi har ju för få som kan täcka alla luckor. Så det är ju en stor brist. Vi behöver fler i arbete. Vi behöver stötta fler personer, och utbildning är en viktig del, men då behöver man ju också möta upp satsningar därifrån. Det är oerhört viktigt, men den diskussionen kanske vi inte ska komma in på nu. Nej, men då tänkte jag på det. Som jag har förstått, Mats, om man tittar på de här frågorna internationellt sett, så är den inte riktigt lika starkt laddat värderingsmässigt, alltså ideologiskt sett. Där är man, upplever jag, kanske lite mer från både höger och vänster, lite mer nyfiken på hur man kan liksom hitta gemensamma strategier för att lösa det här och så vidare. Har jag fel eller har jag rätt? Hur upplever du internationellt sett? Nej, Sverige har ju blivit väldigt mycket högre och vänsterfråga. Ja, jag uppfattar att det är mer laddat. Alltså det är polariserat, debatten är högre i andra länder. Och jag tror att det beror på att betalningen för den kortare arbetstiden ingår i löneutrymmet, ingår i partsmodellen. Och den vill ju ingen, inte ens Oliver, ifrågasätta, så att det är. Utan att det finns det här kommunicerande kärlet. Får man högre, får man löneökning, då blir det inte så mycket arbetstidsförkortning. Blir det arbetstidsförkortning, blir det inte så mycket löneökning. Och då blir ju debatten blir ju inte så stor då, om man köper den tanken. I andra länder, i Frankrike, där säger de att vi ska ha både arbetstidsförkortning och högre lön. Hur ska vi få det då? Vi ska strejka skiten ur dem. Men då gör vi ju inte i Sverige. Och så är det också i Italien och Spanien. Och i Tyskland, där är det lite lugnare. Men alltså, IG Metall är inte klara med finansieringen av den här 4-dagarsveckan. De säger... Det ska vara med bibehållen lön. Nej, säger arbetsgivarna. Så det blir nog en debatt. Men jag spårar tillbaka det här till att vi är så överens om partsmodellen, och den är den som finansierar. Eller den fördelar värdet, kan man säga. Just det. Jim, du vinkade där och ville lägga till något. Ja, nej, men alltså jag tror exakt som du är inne på här. Alltså den här frågan är inte så jättepolariserad, upplever jag. För vi diskuterar, så det är inte riktigt de diskussionerna på partipolitisk nivå, att vi diskuterar 5-4 dagars arbetsvecka eller 6 timmars arbetsdag och sånt. Utan här har parterna tagit den här bollen och liksom driver på. Liksom jag jobbar inom industrin, och där är det 36 timmars arbetsvecka när jag som jobbar nätter till exempel.
Men det finns ju olika modeller och skyddslagstiftning som kommer in och hjälper till där också. Men alltså det finns ju olika aspekter som man kan bejaka. Det är säkert olika inom branscher vad man vill prioritera, och där måste man lita på arbetsmarknadsparter och kunna ta liksom bollen där. Just det, Oliver, du vinkade och ville till. Nej, men precis som jag har, delar inte bilden av att det skulle vara polariserande. Jim lät som att han tyckte ungefär som jag i den här frågan, och vi kan säkert ha en bred samlad syn på detta. Jag tror att man ska ha ett ganska empiriskt förhållningssätt till arbetsmarknadspolitiken, och den svenska modellen, partsmodellen, har ju fungerat väl. Om man tittar exempelvis hur det har fungerat med omställningsförmågan när det blir ekonomiska kriser, så kan man exempelvis se att det har mycket, mycket hög grad av förmåga till ekonomisk omställning, med vissa undantag då det. Män med kort utbildning på glesbygden som arbetat i tillverkningsindustri ser ut att vara undantagsgruppen. Och ja, då kan man ju arbeta så att säga specifikt riktat såklart med insatser där. Men redan innan omställningsreformen hade ju Sverige en av världens mest välfungerande omställningar på arbetsmarknaden. Det hade ju också varit konstigt, om man får säga det, utifrån fortfarande ett empiriskt perspektiv. Konjunkturinstitutet konstaterar ju till exempel att sänkt normalarbetstid skulle få negativa omfördelande konsekvenser för studenter, arbetslösa och pensionärer. Och det hade ju varit, får man ändå säga, ny mark för Socialdemokraternas intresse för väljare om man hade försökt att ge sig på dem då ekonomiskt på det sättet. Så därför tror jag att det ligger nära till hands att vi kan vara överens om att inte genomföra den typen av arbetstidsförkortningar. Men jag håller helt med om det här att vi är ju ganska låsta av att förkortad arbetstid måste bytas med att vi avstår löneutrymme. Mm. Och det är fullt logiskt utifrån vår modell, men det är också möjligt att vi som parter behöver tänka lite annorlunda där. Det sker ju andra stora förändringar på svensk arbetsmarknad. Det är både införandet av AI. Är det så att om vi skalar av en hel massa arbetsuppgifter som en liksom robot kan göra på mycket kortare tid, är det så att det bara ska tillfalla arbetsgivaren, eller skulle man tänka sig att även arbetstagarna får del av den tidsvinsten? Vi har distansarbetet, om nu vi reser mycket mindre i tjänsten till exempel. Ska det bara tillfalla arbetsgivaren, eller skulle man tänka sig att en kvart av en timme faktiskt innebär den som nu inte behöver resa? Och sen också klimatomställningen, där jag tror att vi kan byta minskad klimatpåverkan i jobbet mot mer tid. Till exempel om du väljer att resa kollektivt till och från jobbet eller på andra sätt, att du skulle kunna få en del av det tidet i utbyte. Mm. Och också så, det finns ju exempel på arbetsgivare som om du tar friskvårdstimme själv så får du en timme i veckan. Gör du friskvårdstimme tillsammans med en kollega så att det blir ett mervärde där, då får du 2 timmar i veckan. Alltså det finns ju andra kreativa sätt att göra mindre. Vi får mer tid som vi förfogar själva och kan lägga på annat som vi inte nödvändigtvis byter mot löneutrymme. Vi kanske byter mot minskad klimatpåverkan, mot digitalisering, mot ökad distansarbete. Sen är det väldigt viktigt att följa det här så att man inte bara att det blir som man tror att det ska bli. För precis till exempel jämställdhetsfrågan som jag har lyft här, det är inte säkert att kvinnor får mer makt över sin tid bara för att vi går ner i tid. Det är heller inte säkert att det blir minskad klimatpåverkan bara för att vi jobbar på distans. I Borlänge så gjorde man ett försök, eller då när corona var över så följde man väldigt noga. Människor fick jobba hälften av tiden på jobbet, hälften på distans. Och sen så följde man då produktiviteten, välmåendet och klimatpåverkan. Och då visade sig det att när man jobbade på distans, då få gånger man åkte in till jobbet, då tog man ju bilen istället för att åka kollektivt. Men det blev dyrt att köpa kollektivtrafikkort. Så därav så blev det inte minskad klimatpåverkan. Men då får ju regionen gå in och lösa det på så sätt att man istället erbjuder ett kollektivtrafikkort till ett lägre pris som man kan använda 5-6 dagar i månaden istället. Så att och likadant är det ju med förkortad arbetstid. Vi måste liksom följa hela tiden att det faktiskt blir det önskade resultatet. Och för oss är det ju att våra medlemmar mår bättre. Ja, precis. Och då tänkte jag höra, vad har ni för kreativa idéer och nytänk här? Jag såg att båda ville begära ordet. Nej, men jag tycker i det här perspektivet om att vi måste se till att arbetare får del av effekterna av AI och den typen av ekonomisk utveckling. Man får inte tappa tillväxtperspektivet här. Den tillväxt som kommer äga rum inom ekonomin till följd av exempelvis teknikskiften som AI, det kommer ju komma alla
som arbetar till del genom välståndsökningar. Så att det är det utrymmet som kommer skapa löneutrymme. Det är den tillväxten som kommer skapa finansiering för välfärden. Det är den tillväxten som kommer se till att vår ekonomi kan växa från de här mycket, mycket svaga och låga nivåerna som vi är på nu. Så att all den här typen av ekonomisk tillväxt kommer människor som arbetar till del och genom löneutrymme och liknande och kommer alla till del genom välfärden. Så att där måste man börja, tror jag, i så att säga den samhällsanalysen. Sen är det såklart så att vi behöver göra en rad olika investeringar för ett hållbarare arbetsliv. Omställningsreformen skulle man kunna beskriva som en sån del, och det har ju nu det offentliga gjort en betydande investering i att arbetsmarknadens funktionsduglighet ska öka. Och det är ju en mycket stor reform, och det får man nog betrakta som åtminstone för en tid den stora förändringen man har gjort i arbetsmarknadspolitiken. Jim, du vill också kommentera innan jag släpper in publikfrågor. Ja, nej, men jag tänker hela den här AI och teknikutvecklingen, det är ju AI i sig är ju ny, men teknikutveckling är ju nytt för svensk industri eller svensk arbetsmarknad i stort. Det har ju skett hela tiden. Och vi omfamnar ju och välkomnar den, för att vi vet att det är så vi ligger i framkant för att konkurrera internationellt. Och min erfarenhet är väl inte direkt att man får mindre att göra. Man kan få annat att göra istället. Vissa saker tar längre tid också med teknikutvecklingen tyvärr. Så att det är ju inte säkert att det blir mer tid som innebär att du kan förkorta arbetstiden bara för det. Sen hurvida produktionsmedlen ska fördelas, det löser ju parterna väldigt bra. Men det är väl klart att det ska fördelas bra. Ja, vilket bra fördelas. Det känns som att vi kommer behöva ses igen och prata om det här. Men jag har ett par publikfrågor här. Jag börjar här. Finns det något som talar för att arbetstidsförkortning skulle minska, eller rätt sagt öka heltidsarbete, minska mängden deltidsarbete? Jag tänker framförallt inom kommunal vård, för det är ganska många som kvinnor som jobbar deltid. Även om vi har 100% Arvika, kallar vi för det Arvika. Finns det något som talar för att det ökar? Ja, det finns en väldigt fundamental sak. Om heltid är 40 timmar i veckan och så sänker vi normal arbetstiden till 30 timmar i veckan, då blir ju 30 timmar heltid. Ökar inte möjligen risken för att man ändå arbetar? Jo, det kan du göra. Men annars så finns det ju inte någon direkt koppling så. Det kanske finns de som är bättre på att svara på det, men jag noterar ju att en del LO-förbund har så lämnat krav på 6 timmars arbetstid till förmån för att man får jobba heltid. Man ska ha rätt heltid. Mm. Men heltid är ju inte idag 40 timmar som du var inne på. Nej, det är ju redan 30 timmar. Och de jobbar ändå deltid på något sätt, va? Gissar jag. Jag är inte insatt i detta. Men. Ja, så det varierar ju lite på kollektivavtal. Men för en dagtidsarbetande heltid så är det väl ingen som har ett arbetstidsmått på 30 timmar som är så lågt, utan det ligger väl på 37-38 timmar för dagtid, heltid. Mm. Och sen här, tack så mycket. Jag har en fråga där borta. Spring. Ja, det är sladd. Kör så. Jo, ett alternativ till att gå ner från 40 till 30 skulle ju vara att ta små steg dit. I Holland till exempel så får ju föräldrar som har barn under 12 år får ju ledig halva fredagen. Det skulle ju kunna vara, då gynnar man vissa grupper, att man tar hand om sina barn. Man kanske skaffar fler barn. Ja. Om man. Nu riktar alla upp händerna här. Ja. Ja. Det var en fråga. Tror ni att det skulle kunna vara en lösning att man istället för att gå från 40 till 30 tar baby steps målet? Ja, då har jag håller. Kan ni ta korta svar, för vi ska börja avrunda. Jag börjar med Veronica, så tar vi. Vi försöker ju hitta den typen av lösningar i kollektivavtalen. Det kan vara allt ifrån att man får gå och lämna blod på arbetstid till att man får mer ledig tid som kompensation för andra saker, till kortad veckarbetstid för den som jobbar natt. Så att absolut, vi har det nästan varje gång vi driver en avtalsförhandling, så har vi något yrkande in i förhandlingen som handlar om att vi ska ha minskad tid som man står till arbetsgivarens förfogande. Sen är det olika utifrån bransch vilken väg vi väljer och utifrån vad medlemmarna i den branschen vill. Mm. Ja, Oliver.
Men Sverige har redan omfattande omfördelning till barnfamiljer genom barnbidrag, flerbarnstillägg och en omfattande föräldraförsäkring. Och redan idag är ju svensk föräldraförsäkring världens mest generösa, så att man skulle göra ytterligare utökningar, exempelvis den här typen av halverade fredagar. Så om man jämför svenska föräldraförsäkringen med exempelvis då den nederländska, så har de ju ändå betydligt mindre tid med sina barn i jämförelse med vad man har i Sverige, givet vår totala föräldraförsäkringsmodell. Så att vi, rent teoretiskt, skulle man ju redan idag i den svenska modellen för föräldraförsäkringen kunna göra liknande lösningar om man sparar viss tid och sådär. Så att det är svårt att se att man skulle göra den typen av åtgärder. Det är ju väldigt förmånligt att skaffa barn i Sverige jämfört med andra länder idag redan. Jim, vill du snabbt svara? Tack. Ja, nej, men alltså, jag tror att det här kan vara en framgång i världen. Vi försökte ju med det här med familjeveckan till exempel, som är en sån modell där du fritt lite mer äger din tid och placerar. Tyvärr så fick vi inte igenom den, Moderaterna satte stopp med flera. Så det hade ju varit en sån väg framåt där vi faktiskt ser, för det är stora skillnader vilka som har möjlighet att till exempel ta ut en dag med barnen för ett utvecklingssamtal och så vidare. Mm, tack. Där, precis. Varsågod. Ja, Pontus heter jag, ordförande i Svenska Pappers- och Industriarbetarförbundet. Vi har ju sedan 2004 försökt att öka vår arbetstidsförkortning i de här partsförhandlingarna. Vilket har varit helt omöjligt, skulle jag säga. Trots att vi erbjuder att avstå löneökningar och sådär. Så att den modellen är ju i min värld redan stängd. Det finns ett tydligt motstånd från arbetsgivarsidan att sänka arbetstiden. Det är tydligt. Mm-hmm. Så att det är inte vägen framåt. Det är inte så att jag förespråkar lagstiftning. Men här är det ju stopp någonstans i alla fall. Det är en betraktelse mer. Tack. Mm. Ja, tack. Sista frågan för publiken. Har jag här borta? Där ska vi se. Hej. Några saker jag reagerar på. Det ena du sa var individuellt välbefinnande. Och det känns som att det är ju ganska fint målsättning att ha i hela den här diskussionen. Vad det egentligen liksom samhällsekonomin ska möjliggöra. Det är väl ändå att människor mår bra. Det andra var kring empiri. Och det finns ju som sagt ingen empirisk beläggning för att vi kan ha tillväxt. Utan vi ser ju att vi förstör planeten på grund av den ekonomiska tillväxten vi har. Så det jag saknar egentligen diskussion kring vilket annat typ av ekonomiska förutsättningar vi skulle kunna ha för att ha kortare arbetstid och må bättre. För nu har vi ju satt löner mot arbetstid och jag håller ju inte riktigt med om den bilden. Utan då tycker jag att då är man fast i ett paradigm som inte riktigt funkar. Och ekonomisk tillväxt är historiskt sett ett väldigt kort påfund. Och det är en hantering av resurser går att omfördela och göras annorlunda. Det är ingen naturlag. Mm. Så jag bara poängterar det. Ja, nej, men jag känner att det här engagerar i värmen. men vi ska alldeles strax avsluta. Men då kör jag 1, 2, 3, 4. Korta svar. Korta? Ja. ja, men då väljer jag att göra en kort kommentar kring de brittiska försöken. Ja. För ni läste om dem. 4 dagars vecka i Storbritannien på en del företag. Det blev permanentat hos väldigt många. Vad var resultatet? Jo, lägre sjukskrivningar. Alla mådde bättre. Företagen fortsatte till åtminstone hälften av dem med den här 4 dagars veckan. Så att det ser ju bra ut. Går det att införa i Sverige? Och nu kommer det. I Storbritannien så är det uteslutande arbetsgivaren, alltså företaget, som bestämmer. De bestämmer om man ska gå in i försöket. De bestämmer om man ska fortsätta med 4 dagars veckan. Men de bestämmer också så här. Nej, nu lägger vi ner det här. Det blir för dålig lönsamhet. Nu går vi tillbaka och jobbar 5 dagar. Så kommer vi inte att ha det i Sverige, utan blir det en 4 dagars vecka så kommer det baseras på en uppgörelse mellan facket och arbetsgivaren i ett kollektivavtal för den sektorn, pappersindustrin eller kommunalsektorn. Och då vill arbetsgivaren ha en garanti för att det här inte ger minskad lönsamhet, och då är vi tillbaka i partsmodellen och löneutrymmet. Så är, alltså det är ett tragiskt budskap, men mitt jobb det är att sortera ut de här olika strategierna och alternativen. Så den här brittiska modellen, den ser jättebra ut i Storbritannien, men den kommer inte kunna implementeras i Sverige utan att vi tar hänsyn till vår partsmodell. Sant.
Men en kommentar till ditt inlägg. Jag håller helt med att både utifrån hur människor mår och hur planeten mår så är vi inte tillräckligt progressiva i de steg som tas kopplat till liksom hur vi mår och hur vi konsumerar och hur vi arbetar. Men vi kan ju redan se ett skifte i att från att kanske lön har varit den enda liksom fackliga frågan och enda, så har ju vi ett mycket större mandat från medlemmarna att jobba med arbetsmiljö, och att det kommer ofta högst hur vi mår på jobbet och hur vi mår utanför jobbet nu när vi ställer frågor till medlemmar. Och liknande så kommer ju även klimatomställningen och det akuta behovet att ställa om göra att vi tar andra typer av steg. Det går inte så snabbt som det borde göra, men det kommer. Det finns kommunala bolag som ger fler semesterdagar till den som reser med tåg istället med flyg under sin semester till exempel. Och den typen av lösningar som ändå visar på att man tar in det i beaktande mer och mer. Inte så mycket som vi som liksom samhälle borde göra, men det sker. Mm. Ja, Oliver. Man börjar med, nu missade jag tyvärr ditt namn, men Pappersarbetarförbundets konstaterande, så tror jag att det knyter an till det som jag sa tidigare om kompetensförsörjningen. Alltså arbetsgivarsidan kommer antagligen ha ett rätt så robust motstånd så länge man oroar sig för att man ändå inte kan rekrytera någon annan till de timmarna man avstår. Och att det är så att säga på kompetensbristsargumentet som det motståndet är som störst. Sen kommer vi till den här tillväxtfrågan då. Omfördelning är såklart möjligt av de resurserna man har så länge antalet människor är konstant. Men det är det ju inte, utan vi får ju fler personer. Och har man då så att säga en konstant ekonomisk situation så kommer det otvetydigt leda till omfördelningar. Och när man gör omfördelningar uppstår konflikter eftersom det blir gruppers behov som behöver ställas emot varandra. Och jag personligen är en alldeles för stor anhängare av att vi ska ha lika rätt till vård, till utbildning, till löneökningar för att vända mig ifrån tillväxtidén. Så att så länge man vill att man ska kunna få vård och få bra utbildning och att människor ska få högre lön, och så länge man tycker det är bra att vi har poliser och sådär, så kommer man också behöva ha en tillväxt, eftersom om man slutar ha tillväxt samtidigt som befolkningen växer så kommer man till slut inte längre att ha råd med vård till alla eller skola till alla, och det tycker jag skulle vara väldigt olyckligt. Så därför så behöver vi fortsätta se till att höja svensk tillväxt istället för att försöka lämna tillväxten som idé. Mm. Ja, finns Jim, sista du får avsluta med din kommentar. Ja, och så försöka vara kort och inte kommentera för mycket. Men Pontus, jag är ju väl insatt i, jag jobbar ju själv inom pappersindustrin, så att jag är väl medveten om våra problematik inom det. Så att, men vi har lyckats inom de avtalen också, så nog tror jag parterna kan lyckas framåt. Omställning, jag tror att vi måste ha en klimatomställning som faktiskt är jämlik, som gör att vi tar ansvar utefter vad vi faktiskt har möjligheten också. Huruvida det är via det här eller inte, det får vi ju se. Men jag tror att, för att summera liksom hela den här diskussionen, så jag tror att vi behöver jobba mer med arbetsmiljö. Det lyfter också Veronica här. Det lyfts ju fler från medlemmar. För det är en viktigare fråga för att orka jobba den tid man ska jobba. Oavsett om det är 6 timmar eller 8 timmar. Mm. Ja, inget snack om saken att det engagerar arbetstiden. Och vi kommer ju inte ge oss med den här diskussionen, Mats. Utan det här var ju bara en trailer. Det här var ju bara ett försmak på vad som kommer i höst. Då du också presenterar din rapport om arbetstidsfrågan. Och vi kommer fortsätta diskussioner under hela hösten. Så följ med oss och häng med oss på Futurion för att debattera, hitta nya lösningar och se kreativt på hur vi mår bättre, får ett bättre både klimat och hälsa på jobbet. Så med det så skulle jag vilja tacka jättemycket för ert engagemang här idag. Så ses vi i vimlet. Nu får ni ut och svalka er, hörni. Det finns vatten här bakom. Tack!